Modern Love Child. Här har vi den. Mycket nose. Smal och skön tail. Det här är en midlängdsbräda. Finns i 8-0 ner till 6-4. Man börjar framme så har man alltså stor långbordliknande nose. Mycket volym. Bred. Som gör att det är lätt att paddla in och ta vågor. Även så att man kan trimma brädan. Gå lite på brädan. Man liksom, får man en slövåg så går man fram lite på det här och glider förbi. Går bak lite när vågen bygger upp igen. Och man börjar svänga. Och just det, svänga. Indragen tail som gör att den blir riktigt manöverbar bräda när man går bak och ställer så här. Det här är väl 68 som jag själv har kört mycket. Som jag älskar att surfa. En av mina första midlängd, det här 7-0 runt i en 68. Men som jag surfade mycket här hemma. När det var lite sämre dagar. Och även när det var lite stormigt och blåsigt. Och jag ville komma in tidigt i vågen. Det var ganska stora vågor. Svenska mått, 2 meter. Surfade den. Som är kul också är att man kan surfa den med en fena. Single fin. Drivigt. Lätt att hitta linjer. Man kan driva på den. Man kan köra med en mindre mittfena. Och trusty sidebites. Eller så tar man bort allt i mitten och kör quad setup. Quad setupen ger ju en väldigt snabb bräda. Mycket driv på railen när man sätter den på kanten. I en bottom turn så har man 2 fenor som driver på den här kanten. Så man får mycket fart och bra bett. Riktigt kul om man vill ha ut så mycket prestanda som möjligt. Man kan köra en old school single fins quad 2+1. Och det är en bräda som passar många som vill ner från en longboard eller en softboard och sin första bräda. Eller vi som har surfat i 30 år som vill ha mer vågor, sämre dagar. Surfa på ställen som har en mindre kraft i vågen. Riktigt bra med Modern Love Child. Och vad tänkte jag säga mer? Den är gjord i PU. Alltså ett vanligt laminerad med polyester och väv på ett skum. Ändå tålig. Om man kollar lite på bottenformen så är den ju singelkonkav ända fram i nosen. De lyfter upp brädan, gör den snabb och sen går den över här bak i ett i dubbelkonkav och V och sen avslutar den i ett fullt V. Det som är bra när man har, vad jag märker nu som har kört mycket midlängd, det är just från en minimal som kan vara lite mer platt och bred nos och bred tail, gör att den är lite svår att få den här snabba rail to rail. Man är här nere och man kan lägga den extra på kant och sen bara tippa över den till en top turn cutback. Men har man mycket V på brädan, då är det just att den vill rulla över från kant till kant när man har tryck på tailen. Och det är en, det gillar jag på midlängdsbrädor väldigt mycket, för jag vill ha lite prestanda. När jag väl vill få ut det där lilla extra och svänga med brädan, top turn eller bottom turn, det sista får komma upp lite i pocket. Då vill jag ha V i brädan, känner jag i tailen. Och det ser man mer och mer då. Så det är absolut ingen minimal. Detta är en midlängd, lite longboard nose med mycket prestanda i tailen. Vi säljer otroligt mycket av just Love Child. Den har ju funnits några år nu. Finns det 2 färger just nu. Det här är en vit med pinline och sen har vi den här som är lite spacead. Så Modern Love Child, ja, jag rekommenderar den till de mesta som vill ha mycket vågor. Fantastiskt bräda.